då var vi på plats på kusten. Det ska bli riktigt spännande. Rapporterna säger att man har tagit en hel del fisk här ute som vi ska till. Jag vet inte. Sist jag var här, jag har bara varit här två gånger. Och sist jag var här så var det så jäkla sumpigt. Så jag höll på att dö. Jag hoppas väl att undvika det idag. Därav vi går i vassen. Se. Sparade jag ändå 50 meter till och med av sump. Kommer till havsdagsfisket så är jag definitivt inget proffs. Det är svårt för mig att delge någon info liksom. Just nu får jag känslan av att de rör sig här ute i lite mer strömmande vatten. Att de är ute och jagar. Får se om jag har rätt eller om jag har fel. Sällan jag har rätt höll jag på att säga. Jag har en fisk. Jag har en havsöring. Haha. Ja. Skam den som ger sig. Sidan såklart. Ja, det var en liden. Men där har vi den. Snyggt. Ja.